Idag är handelsmannen på gott humör och han är glad. Då brukar han alltid bjuda på en karamell. Och det gör vi så att flickorna får komma först och ta en karamell. Lyckas så. Varsågod. Jag har två sorter att få välja också här. Varsågod. Tack. Så. Ja, nu har ni kommit till en gammal affär. Den äldsta delen av de här inredningarna, de är över 100 år gammal. Herr Margareta, här är de i handelsboden. Vad gör de här? Ja visst, här är de i handelsboden. Här handlar de matvaror som man kommer att behöva under de här 2 dagarna. Och det kan handla om kålrötter och fläsk och korngryn till olika maträtter. Och fönstervadd och lite fotogen och stearinljus och alla sådana där förnödenheter som är viktiga. Och här får de varsin karamellstrut. Ja, och här lämnar de fram lappar och det står förmodligen kanske kålrötter och morötter på den där lappen. Sen tillreder de alltså sin egen måltid. Mm. Nu har de kommit ner i köket. Och här steker de fläsk till dagens middag. Och vedspisen sprakar. Mm, det sprakar och den värmer gott. Jesu namn till bords vi går. Välsigna Gud den mat vi får. Amen. Maten de äter här, är det sån mat man åt då kring sekelskiftet? Ja, alla matsedlar som man har plockat fram är just autentiska. Det är precis sån mat man åt. I det här fallet är det fläsk och potatis och sås. Och så får de gå i skola också och skriva med riktigt bläck. Det här är bland det roligaste barnen vet, att få pröva det här med bläck. Att skriva med bläck och att skriva gammaldags handstil där bokstäverna hänger ihop. Det är ju en handstil som inte finns kvar längre i vår skola. Och en gammaldags sträng fröken finns också med i lokalen. Mm. Vi har skamvrå till för stygga barn, men agan har jag avskaffat. Ja, Margareta, där stavade de sig fram. Vad händer sen efter skoldagen? Vad händer på kvällen? Ja, fram på kvällningen, då efter maten, efter gröten, då slår man sig ner runt slagbordet. Och sen läser någon vuxen högt ur en bok. Och man har fotogenlampor tända och stearinljus. Ingen elektricitet. Och alla barnen sitter och handarbetar. Och är alldeles tysta och lyssnar. Mm. Barnen får alltså vara med om något så unikt som en tv-fri kväll. Mm. Det är många barn som aldrig varit med om det. Nej. Och det tycker de nog är mycket märkligt skulle jag tro. Mm. Men det kan vara nyttigt.